did you learn in school today, dear little girl of mine? What did you learn in school today, dear little girl of mine? Jag lärde mig om rätt och fel, jag lärde mig att alla ska ta del, att alla är lika, kille som tjej, att vi får göra samma grej. Det fick jag lära i skolan idag, det fick jag lära idag. What did you learn in school today, dear little girl of mine? What did you learn in school today, dear little girl of mine? Jag lärde mig att sitta tyst, att alltid vara söt och schysst. Jag lärde mig att göra det ska, men killarna är alltid bättre än jag. Det var inte det som lärarna sa, men det var det jag lärde mig idag.